Yo, vi är tillbaks. Matt so new in the house. Han bara gör det som alla vill. Lyssna till våra ord. Yeah. Det kämpar och slåss och hotar. Det är brövrar och de skräms. De skjuter och spränger. Det visar ingen nåd. Kan de se vad de gör? De förgör och de förstör. Kan de förstå hur det känns? Lyssna på våra ord. Vi vill ha fler på vår. Förstör. Kan de förstå hur det känns? Lyssna på våra ord. Vi vill ha fred på våra. På våra djur.